Vi söker en pre-sale till Sharp Business System Sverige, Umeå. Hej, det här är nyheter från VK. Fysträning är kanske inte någonting som man i första hand förknippar med e-sport. Men det är just vad en grupp e-sportare från Strömbäck nu gör för att se om det kan förbättra deras spelframgångar. De är testpersoner i ett examensarbete om träning och mental prestation som två studenter vid idrottsmedicin på Umeå universitet gör. Ja, det känns ju bra typ nu, fast det var jättejobbigt. Gick det bättre eller sämre än förväntat? Alltså, det känns som jag skulle kunna springa typ asmycket längre, men lungorna var död. Drömmen om Kebnekaise blev sann för funktionshindrade Olle Mattiasson. Den sista veckan i april åkte han ner för Sveriges högsta berg på Sitski tillsammans med skidinstruktören Mattias Lundgren som är uppvuxen i Bygdsiljum. Mer om det på vk.se. Jag blir aldrig riktigt vuxen, ja. Matte Mattias Hallén älskar sina amerikanska bilar och att ta ut med sina vänner på rägen, som man kallar det. VK fick hänga med honom i en av hans favoritbilar som man också kallar för farthindret. En turkos Buick Special 55. I helgen avslutas barnkulturfestivalen Smått och gott i Umeå som pågått sedan den sista april. Ett smakprov från festivalen kan du se på vk.se. På vk.se hittar du också mer om det andra jag tagit upp i VK 100 här idag. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses!